Välkomna tillbaka! Jag tror vi är på tredje dagen av finalen. Det beror på hur vi klipper och lägger ut. Ja, vi klipper inte, för det kan vi inte. Vi hinner inte gnilla ur gammal radio och tv. Vi slår högst och klippar i armån till förbannelsen. Med massa barn och annat. Och vi tänker inte betala för att någon annan ska klippa heller. Framförallt, och vad det med Henrik som försökte få göra, tycker liksom nej. Alltså, jag gör det gärna gratis om det inte är för jävligt, och det kommer det nog att vara, så då gör jag det heller inte alls. Det är ett bra sätt att svara om man försöker slippa ett uppdrag. iMovie kul, så det var när vi var hemifrån, då ska vi börja göra iMovie producerade filmer igen. Vi har hunnit till tredje kategorin. Som är? Under granen. Och det här har vi haft en del diskussioner genom honom, för jag har alltid talat om undergranen öl. För jag tänker precis som man sitter under en gran i Svartsvall och dricker öl eller vin när man är ung och läser poesi. Så sitter man liksom under julgranen, för vi har en stor kungsgran och ganska högst i takt. Alltså den är inte uppe än, den ställs upp den 23 på natten för julafton. Någon jäkla ordning får det vara. Men då sitter man där under 3 veckor fram till 20 knut, ibland lite längre. Man får göra det ända till kyndelsmäss. Och så sitter man med de här ölen som inte alls passar till mat och som tar 2 timmar att dricka och som är som liksom en suverän Madeira eller någonting. Tänk Edvard som tjuven Ferdinand. Det är som en likör, precis, som doftar på Imperial Stout. Barley Wine. Det gör man under granen, tycker jag. Gunilla, tycker du, vad tycker du det låter som när man sitter under granen? Alltså, jag börjar alltid skratta när Edvard pratar om att sitta under granen, för jag tycker det låter så. Druckit lite för många öl och liksom bara rasat ihop och in under granen liksom med huvudet mellan julklapparna och är helt halvt utslagen. Ja. Men så man kanske borde säga vid granen eller in till granen, men nu har det här satt sig. Det finns ett särskilt språk som heter blomska, och det är det Edvard talar, och när andra människor pratar om att sitta vid granen eller i en fåtölj in till granen eller någonting, då sitter Edvard under granen. Och nu är det så. Därför heter det här. Jag ligger liksom utspild i en läderfåtölj. Och så tittar jag upp och då ser jag alla dessa glaskulor och stjärnan som glittrar högst upp. Och ljusen och alla. Alltså vi samlar ju julgransdekoration. Jag älskar ju, det är så vackert. Vi har 5 flyttkartonger med julpynt nu på vintern. Det blir fler för varje år. Jag ligger under granen. Eller sitter, och hur ska ölen då vara beskaffad? Då ska det vara öl man kan tugga på. Man kan njuta. Man kan smacka som en klossig likör. Liksom, är det en äggtodd? Det är sån öl vi vill ha till under granen. Så låt oss börja nerifrån. Brons. Valsvikens porter. Där har vi den. Och det här var lite rumpa. Det här är en öl vi bara fick tag i en flaska. Valsvikens vinterporter 2020. Så vi har inte så mycket kvar. Och det är inte så mycket kolsyra kvar heller. Vi har gått och smuttat på den här i typ 2 veckor. Och tagit loss korken och satt på den igen. Men de doftar ju. Alltså det finns mycket starkningstoner. Mycket. Den här är inte stenhård under granen. För det här går faktiskt mycket kaffe. Choklad, Madeira, den går till och med att dricka till mat, men lite för söt skulle jag ändå säga. Jag skulle inte säga att den är optimal mal till maten, ja, men den är riktigt smaskig. Den är inte så, det är inte så mycket så här, den humlen, den är kraftig mot traditionell Imperial Porter, men jämfört med dagens Imperial Porter så är den ändå inte så högt tilltagen, inte så mycket utom europeiska toner. Den är ändå, ja. Jag gillar den för att den är ganska balanserad och håller sig inom någon form av ramar. Den kommer i en snygg presentförpackning. Ja, och det får en liten extra. Det är den bästa julklappen du har helt rätt i. För att det är ju så att det finns ju riktigt, riktigt god öl i riktigt kitschiga förpackningar. Och rätt mycket är rätt fult. Och vill man ge bort något så måste det vara en bra öl och snygg förpackning, tycker jag. Så då är den här väldigt bra. Silver. Ja, vad var det vi talade om? Här kommer den här. Något av det godaste som finns i något. Det här finns det säkert här som håller på med gamla 60-talsbilar och sånt, som tycker det är det snyggaste som finns. Eller som gillar Hawaii-skjortor och som barn köpte jag klistermärken som glittrades här i olika färger och tyckte det var jättevackert. Så barn och bildar tycker liksom om den typen av estetik. Jag tycker det här, jag har ju jättesvårt för burkar. Att jag har släppt in en burk i finalen säger någonting om hur bra den här ölen är.
Och att det dessutom är sån här, den här, så här, jag vet inte, är den ironisk eller är det ironi på ironi eller tycker de uppriktigt är snyggt? Jag, alltså, jag hade svårt redan med Killingegängets ironi. Jag förstår 1800-talets ironi med Jean Paul och såna där. Och Molière, jag har svårt för den här moderna ironin. Och dagens ungdomar vet jag inte ens vad som är ironi och skönhet på allvar. Jag tycker det är hemskt med sina burkar. Men Pang har kul familj på sina burkar. Som kanske inte är din stil. Kul men som ändå hänger ihop tillsammans med... Kul är inte lika hemskt som intressant. Sen är det väldigt, väldigt dyr porter kommer man säga också. Men... Den är sjukt dyr. Den är säkert slut också. Den är sjukt dyr. Och den är ful. Och ändå kommer den och får silver i kategorin under granen. Den är ju väldigt silver i burken. För den är så fruktansvärt god. Lite för bäsk enligt min smak för samma sak. Men nu talar jag liksom lite för bäsk för att komma upp i femma som ingen gjorde i hela den här provningen. Men det är ju en väldigt, väldigt bra öl. Det är en väldigt, väldigt bra öl. Jag tror man får nästan 20 Carnegie för samma pris som den här. Ja, liksom. Men är ni ekonomiskt oberoende då kan ni liksom dricka den här till frukost. Det är ni inte det så köper man bara Carnegie och dricker en av dagen. Och så kan ni ju titta på filmen när jag dricker den här. Vad är det för smak? Är det som jag tänker kaffe? Kaffekunder? Alla toner är väldigt intensivt. Det är väldigt mycket bäska för att vara en imperial porter. Det är rostat, det är bäskt, det är sött. Sött, bäskt, rostat. Men det är inte det som gör det bra. Det är egentligen alla de här andra tonerna. Det är ingen sån här kraft. Det är inte jättemycket choklad. Lite, ganska mycket kaffe, men inte jättemycket choklad. Vanilj, men inte extremt vanilj. Det är egentligen en liten symfoni där det kommer rätt mycket toner. Och den är lång. Det händer väldigt mycket. Och som ni förstår tycker jag det här är kanske den näst bästa ölen i hela provningen. Den är fantastisk och ändå har ni inte vunnit. För vi har guld! Vad skulle kunna slå en Pettersson? Vad kan toppa Petterssons porter? Alltså det kan man ju undra. Och Carnegie. Kommer det vara en vacker flaska? Nej! Det kommer ganska ful etikett. Dugges saffron. Ännu mer saffron på prisstallen. Ja, det är ändå jul. Det är bara jul och en gång. Anledningen att man började ha saffran i kringlor i Tyskland under medeltiden före i perioden innan julfastan tog vid var ju att alla vet ju att saffran blir gult och därför skrämmer det bort djävulen. Och han är ju alltid lös precis innan fastan börjar. Alla fastor. Jag kan inte den teologiska grunden för det. Jag tror inte ens kyrkan kan det. Det är nog någon mer folktro. Men strunt samma. Saffran är gott. Vår vän Lisa jag förare. Jag var så här med. Förlåt. Jag har lite svårt för saffran. Vet jag. Hon tycker det är för bäst. Men... Bör man göra så här med öl som är med vin. Att man låter dofterna liksom rulla runt. I både och. Det blir bättre dofter. Man känner doften bättre. Annars slår du lite sönder kolsyran så smaken blir lite sämre. Ofta är öl väldigt kolsyrat. Låt mig fylla på. För nu har jag slagit bort allting. Många öl är väldigt kolsyrade. Då gör det verkligen inget. Då är det snarare fördel. Men den här ölen har så lite kolsyra. Så den här ska man faktiskt vara ganska försiktig med. Ha ett glas ni skakar och doftar på. Så ni inte dricker ur om ni verkligen vill uppleva. Ja, det här är ju... Det är vanilj, choklad, ägglikör, äggnog. Alltså... saffran. Den är extremt annorlunda än Luxelelle som ju är saffransuröl. Det här är så typ inte en suröl utan det är god. En liköröl. Den är inte konstig på något sätt. Den är inte konstig på något sätt. Den är inte svår att tycka om man inte har likör. Men till mat, nej. Det här är en efterrättsöl. Den här kan man ha istället för efterrätt eller möjligen till en efterrätt. Men framförallt kan man ha den under granen. Guld i kategorin under granen. Dugges saffron. Och man skulle kunna tro att vi var klara nu. Men det är det inte. Det är det inte! Utan då har vi faktiskt två hedersomnämnanden. Vi har... Eller ska vi ta... Ja. En öl... Du får avsluta allting. Okej. Nej men gå före du då. Gå före du. Gunilla har faktiskt en kategori som heter snyggast förpackning.
Årets jul- och vinteröl, snyggast förpackning, utvald av Gunilla Kinn. Jag tror jag faktiskt tar över som kameraman. Eller som fotograferande reporter. Snurrar det fortfarande? Ja, det gör det. Vänta, du kan få stå där, tänkte jag då. Ja. Om du sätter dig bakom sidensoffan så... Nu blir det handkamera, det blir dogma. Det går inte, vi måste ju... Det är tungt väl. Här har vi de 9 finalisterna. Ljus. Vi sätter den här. Ja, där. De 9 finalisterna. Och här är det viktigt att vi har en snygg bild. För det här är ju faktiskt då utseendet som räknas. Som ni ser så är det 7 flaskor och 2 burkar. Det var så pass många burkar i provningen så jag tyckte att 2 av dem skulle få vara med även i den här finalen. Även om Edvard inte är så förtjust i burkar som ni nyss hörde. Jag köper en burk, den med Nesmärke, en tobak som bäst. Den tycker jag är tillräckligt snygg. Men öl ska ju inte bara vara god. Det ska vara något som man vill sätta fram på julbordet eller ha bredvid sitt bord på granen när man dricker öl. Det ska vara en flaska som är snygg att ha där. Det ska också vara möjligt att ge bort i julklapp, i present. Och som ni ser så gillar vi ganska traditionella utseenden både på flaska och på etikett, även om burkarna får i ett fall för sägas vara undantaget som bekräftar den regeln. Men här har vi ingen bronsplats utan vi går direkt på vinnaren. Som är... Frölich. Nu ska vi se, ska vi ringa med här också? Och sen får jag ta fram glasen så får jag ta flaskan. Här står den. God afton, Stout! Där var kameran. Som är en snygg flaska och känns både traditionell och modern på sättet i uttryck. Och det är dessutom en god öl som vi har inte skulle ha låtit få detta pris om det inte var för den också var god. Snyggast flaska i Edvard Bloms stora julölsprovning 2020 alltså. Hurra! Hurra! Ska vi visa upp hurra! De andra också? Det kan vi göra. Nämn bara snabbt de olika... Absolut, vi tar från vänster till höger tror jag. Gotlands bryggeri, Visby jul. Också väldigt god. Snygg och enkel strandpaket där. Bryggmästarens bästa julöl. Guld och röd. Här är en traditionell etikett. Shepherd Neame & Company Christmas Ale. Som London i julhandeln. Här har vi en originell och vacker flaska. Jacobsen. Golden Naked Christmas Ale. Den borde väl snygg att ge bort som present för någon. Alla, ja, och alla de här är ju goda. Alla de här kan ni ge bort. Absolut. De är absolut tillräckligt underbara för att man kan ge bort dem. Här har vi en fin flaska från. Även ur njutningsperspektiv. Här har vi en fin flaska från Vaxholms bryggeri. De har också andra bra julölsorter. Till exempel med blå etikett. Man kan få till ett tjusigt julklappspaket i olika färger. Och här har vi en tjeckisk öl. Bernard Bohemian Winter Ale. Traditionell fin flaska. Och så har vi då burkarna. Glögg Sour. Och den är sjuk och sjukt god. Den gick inte till final för den var för knäpp. Men den är härlig. Den, som ni ser, om ni gillar öl som smakar både hela svenska bärprakten och etikett så ska ni ha den. Ja. Som ni ser tror jag Jenny Nyströms tomtar. Så det är ju, därför Gunilla valt hon. Nej, det var ingenting. Du som gillade. Ja, jag älskar en tomtarna. Ja. Du har rätt. Gunilla har valt alla till de här utom just den. Den valde jag. Det trodde jag vi skulle hålla hemligt här att jag la mig i utvalet. Ja, den har inte jag valt. Men den som jag tyckte Gunilla var hon fin. Gillade den var fin också. För den påminner mig om så flätade julgranshjärtan. Mm, det är sant. Men det var du fel med vad bryggeri heter. Eller hur talar man det? Vad är det? Ganska trevlig bitterypa. Grej också. Funkar bra. Men som sagt, vinnaren har vi då här. God ja! Afton Stout från Vega. God afton Stout på det här. Och fru. Och nu får du ställa in den här för nu ska jag ha några special. Jag ska kora. Det är en dogmatroningen. Ja, det är väldigt dogma. Vi är nästan klara. Men jag har 2 heder som nämnande också innan vi lägger på det här. Glöm inte att alltså, jag kommer alla nästan utom några få är jättebra.
Och jag kommer dessutom lägga ut vilka jag tycker är allra allra bäst. De som är super bra kommer jag lägga ut på vår podd. Den 25, fjärde delen som jag tycker allra bäst om. Finalen är naturligtvis helt hilariskt. Det är vanvettigt gott. Men jag har några små, jag har två hedersomnämnden också. Och det första är... Hedersomnämnden är sånt man gör när man inte hittar bra grejer. Sloop funkar inte helt perfekt i julmaten och inte helt perfekt under julgranen. Men det är en fantastiskt, fantastiskt öl. Och den här ska ni dricka till nyår. För nyåret infaller ju också under jul, redan i julens början av de 20 dagarna. Så drick Sloop som nyår istället för liksom ett komplement till champagne eller istället för naturen. Syrligt som 17, jättemycket nyanser, jättemycket intressanta smaker. Någon sa, det var ju bräckerit, men jag sa Remmalöv, det är ett samarbete mellan bräckerit och Remmalöv. Så bägge bryggerierna står bakom. Men vad är det för sorts öl? Suröl, alltså en gös kan man säga. En lagrad, naturlig, spontan, jäst, syrlig öl som är, smakar inte öl för 5 öre, smakar... Man kan alltså säga kampanj på nyårsafton. Ännu mer, ja, så jag skulle säga komplement till kampanj, inte betalslaget, men till maten. Eller som bara smutt för drink, om man vill vara lite cool istället för att ha kampanj. Ja. Nu säger ping, hade inte jag stängt av ljudet? Det är din som sa ping, eller vad sa ping? Nej, jag har inte. Snurrar den fortfarande? Ska jag inte betala? Sen hade jag inte en flaska till här nere någonstans. Jo då, jag får. Ja, vad har vi då? Ja, ett mikrobryggeri i Sverige har varit så jäkla duktiga, för de har... Jag tror 4-5 jul- eller vinteröl som alla i princip var jättenära att komma in i finalen, men ingen riktigt, de nådde inte riktigt ända in, men det var liksom så många som låg nästan på gränsen, och det är Finn, här är 2 av dem, men de får ett hedersomnämnande för högsta sammanlagda kvalitet. Om man liksom lägger ihop att de har, är det 5 jul eller de har, jul och vinteröl? 4 eller 5? Jag tror det är 5, det är julbock, julejl, jullager, det är hela gänget av olika sorter. Och några mikrobryggerier kör ju en, några kör 2, det finns några till, Eskilstuna är också duktiga på ett helt gäng olika. Men de flesta har ju inte den mängden, jag tycker det är oerhört ambitiöst att nå den höga nivån. Så det köp gärna hem hela gänget av Finn och så provar de bredvid varandra. Det finns brygghus och ligger i Tornhällestad, eller hur har du hört ihop det? Någonstans det. I Skåne. Det finns ett bryggeri i Tornhällestad, eller kanske Lunds bryggeri som ligger i Tornhällestad. Jag är lite osäker, har man en Google-maskin? Nej, det är ju min kamera vi filmar med, så jag kan inte googla någonting. Men strunt samma, finns brygghus, får en särskild hederseloge. Då har vi inte kvar någonting, va? Nej, du kan ju säga någonting kanske sammanhållningsvis som julöls nivån. Ja, den har jag sagt massa gånger både här och på Tre Kronor. Att det är väldigt hög nivå. Det finns mycket glädje i julöl. Nöjer inte bara med några stycken. Köp hem en back av det ni tycker är prisvärt. Och köp hem en eller två av massa olika. 150 kronor så kör systemet hemleverans. På i alla fall de flesta delar av Sverige, ännu inte alla, för vi är ju inte delar i Sverige, intet för intet. Och vad ska ni dricka dem i? Varför inte dricka dem ur Edvard Bloms speciella julölglas, eller på sätt, i alla fall ölglas med små sentenser och bilder på mig. Eller också vad som helst som ändå fångar ölen, det måste vara ett vinglas eller ett klassiskt kupa, så ni känner dofterna, inte ett helt rakt glas. Och ja, Gunilla. Kan du säga någonting om hur man ska tänka om man vill ge bort öl i julklapp? Ja, ni ska absolut ge bort öl i julklapp. Och då kan ni välja både bland julöler och andra öler. Och då ska man väl tänka på gärna några vackra flaskor. Sen kan man ha några mer moderna burkar också. och man kan ha lite presentförpackningar. Om man bara en skulle jag välja något, typ Valsviken som ligger i presentförpackning, eller det finns flera sådana. Men det roligaste är kanske att man ändå har lite, man tar en fin trälåda och så lägger man 10, 12, 14, 20 julöl och olika öl i, och gärna olika. Ja, jag kan bara inte ett hela blomjulglas. Men ganska olika typer av öltyper, att man försöker ge hela den här mångfalden, och särskilt sådana som kanske är lite för dyra för att man någonsin skulle köpa själv, men som är väldigt, väldigt... Jag vet, både din pappa och din svåger och min pappa, alla, många som har genom åren blivit glada när jag gett dem öl. Ja.
Men jag tänker också bara som inte vet om att de tycker om öl. Ja, börja... och då är det roligt. Om man inte gillar öl, då ska man inte ge dem lager, utan då ska man ge sånt som inte smakar öl. Man ska ge dem Imperial Porter, man ska ge dem körsbärsöl, man ska ge dem vitt. Man ska ge dem krik, man ska ge dem saffron, sådana som smakar väldigt annorlunda mot det här lite torra bäska, så, som en vanlig hederlig liksom bara pilster. För då kanske det visar sig att de gillar öl. Och om de verkligen framhärdar att de inte gillar öl, då får man börja med Black Velvet, alltså blanda porter och champagne hälften hälften, för det kan ingen motstå, inte ens de som inte gillar öl. Låt oss avsluta det här. Jag önskar, om inte har du någon fråga på lagen? Nej. Vi önskar er en underbar adventstid och därefter en riktigt fin jul. Med lagom öl. Ja. Hellre sprida ut dem så man inte blir allt för lullig. Men kanske synd med bara en i taget, för då kanske man blir för lite lullig. Vi kan ju ordna en egen julensprovning, om inte annat. Ser du stjärnan i det blå? Allt du önskar kan du få. Det här betonat. När han lär han Jag tror att vi